grabbarna att vi ska ha T-bone som vikarie. T-bone? Ja, men hon som har hållning som en steg. Man har inte hört talats om henne. Hon har varit för detta tyngdlyftare. Hon vann medaljer och sånt. Hon går som en grått människa. Skitkonstigt. Ja, alltså, när hon går, hon tar steg. Varje steg hon tar, det skakar hela byggnaden. Skitläskigt. Ja, jag grabbar, dags för det.